är otrogen hela tiden. Hur vet du det? Det ska inte hända igen. Jag lovar, Stefan. Men snälla, jag vill verkligen gå. Men vad fan! Hör du inte vad jag säger? Du måste lämna honom. Om du säger något nu så är det jag som får vårdnaden. Fattar du det? Och mig tror man på. Men du är sjuk i huvudet.